En rasdjup bra modell på den, sina linjer. Mycket vackra rasdjup i huvudet, en bra hals, bra rygg, bra kors. Ja, det är en vacker lergång, han är lite tåligt fram. Ja, ganska lätta, naturliga vägvinnare och röser i så väl spilt som vi tar. Det är den här som ska vara med att tävla om bästa rasen. Du får öppna nummer om en liten stund. Tack så mycket. Sen har vi nummer 15, Ronette Nick. Efter Ernst Romeo och sen Garrett är samma som Leila Goff.